Nu är det dags att jag testar en ny cola jag inte testat. Senast testade jag ju Coops cola och den gillade jag inte. Lidls cola, Freeway cola som den kallas, tycker jag är väldigt bra. Inte lika bra som Coca-Cola givetvis, men den är väldigt bra och ibland köper jag den istället för Coca-Cola när jag är på Lidl för att den är så billig. Men nu ska jag dricka Willys cola. Om det nu är Willys. Det är alltså premiär. Som ni ser här, premiär American Classics Cola. Original Taste of America. Men till skillnad mot Coop, deras cola, och Lidl Freeway Colan, så står det på Coops cola Coop. Och de har även en annan cola som heter Extra, tror jag, cola Coop. Jag ska prova den någon dag och göra en recension om den då. Sen Lidls cola, Freeway cola, där har de ett märke med Lidl på. Här är det inget märke med Willys, men jag antar att det är Willys cola. Det är inte deras märke, kan det ju inte vara. Det är ju premiär, för hade det varit Willys så sett så hade det ju antagligen stått Willys på. Så det kan vara flera butiker som säljer den, jag tror inte det. Och när jag köpte denna cola idag så handlade jag den först, jag såg den i, och så handlade jag den. Sen skulle jag köpa frimärke och det sålde de inte i disken då. Så när jag stod där och väntade på min tur, då såg jag att de hade även då burkar där. Och det här är ju Zero, samma märke. Fast Zero, så jag ska prova båda. Jag frågade hon när jag handlade kolan och frimärke, så frågade jag hon i Willys då, är det här ert märke? Och då sa hon, nej det är det ju inte, för jag sa det, nej men det är ju premiär, men det, alltså är det, säljer ni bara den här? Ja sa hon. Så att, men hon kan ha haft fel, jag vet inte. Sak samma, nu kör jag. Och jag smakar på båda. Den med socker och den utan socker. Och jag gillar ju Zero mest. I alla fall när det gäller de flesta sorter. Men nu provar jag den med socker först. Och betyg 0-10. 10 är bäst. Och 0 är sämst. Nej, det kanske var, alltså jag minns, jag gav ju Coops cola, då smakade jag inte på light. Jag såg även att det finns light, men jag provar inte den. Tror jag inte nu i alla fall på ett tag. Men den gav jag Coops cola, den smaken, de har två olika tror jag. Den gav jag 2 i betyg av 10 då. Och denna och Freeway cola kan jag säga, Lidls cola, jag minns inte vad jag gav den, men 7-8 eller någonting tror jag. Medan Coca-Cola då får Zero, får en 10. Men den här, den får 3 av 10. Den var lite bättre än den Coop har. Men nu ska jag ta Zero, smaka på den. Så nu kör jag. Ja, den var faktiskt mycket bättre. Zero är ju bättre som sagt, men för, tycker jag, det är godare. Men innan jag öppnade den här trodde jag att det blir säkert en 4 av 10 som jag ger den. Eftersom att jag känner då att den här får en 3 med socker. Men denna utan socker, den kan få en 6 i betyg. Och det är ändå mycket bättre än vad jag trodde och så. Så att så är det. Då har jag smakat på premiär American Classics Cola med socker och Zero Sugar, inget socker. Ha det bra. Gud välsigne er.